til, gullete sten. Titt en tursten. Men Gud. Nej, titta vilka fina färger. Älskling, vilken sten tycker du är gulligast? Den här. Vilken tycker du är mest gulligast? Den. Jaha, tycker du det? Vilken tycker du är näst gulligast? Den, sen den och sen den. Klart slut, godnatt. Den här då? Vad är det för fel med den? Thank you.